I V44 har Mikko Aho Edio från spår nummer 1. Här har vi hästens ägare Robert Jungsma. Hur är läget med dig? Det är bra. Jättebra. Om man vinner idag och sen är inkvalad till Elitloppshelgen, tar du bakvarmsvärmningen framför eläktaren själv då? Ja, det gör jag faktiskt. Det är helt klart så. Brukar du värma? Jag brukar förvärma, men Mikko kör alltid då, för vi gör alltihopa på en och samma gång idag. Hur är känslan inför dagens start med Edio? Det är bra. Han har jobbat bra. Nej, det var precis som vanligt. Som det var för starten innan, för 14 dagar sedan. Det var ungefär samma. Så jag tycker det känns bra. Spår 1 idag, bakom startbilen. Hur känner du för det? Han kommer inte kunna hålla upp den ledningen. Så han kommer andra, tredje invändigt eller någonting. Och han är med. Det är mycket bättre än vad det var förra gången. Så att, vi ser med tillförsikt på det här. Någon ändring i utrustningen? Inget märkvärdigt. Vi tar ut gummitussarna ur huvan bara. Det är allt. Man kommer höra lite mer. Allt. Hur nervös blir du när startbilen släpper? Jag är inte nervös då, utan jag är nervös innan. Typ nu? Ja, lite grann. Det blir värre nu fram till start då. Men sen när Jeppsson tar över så är det inte min grej längre. Är det något för spelarna då? Ja, det skulle jag nog kunna tänka mig faktiskt. Det loppet är väldigt jämnt. Jag tror du kan tippa etta en 6-7 stycken hästar där i det loppet, tror jag. Så att, ja. Någon 10 eller 2 kanske. Lycka till. Tack så hemskt mycket.